Att känna några av landets största framtidslöften. Fem helt olika personligheter, men med en sak som förenar dem. Viljan och drivet att bli nummer ett. Framtidens stjärnor är en serie om drömmar, om strävan, men också om uppoffringar. Några av historiens största bjuder på ovärderliga råd och erfarenheter hämtade ur deras karriärer. Talangerna får också nyttiga tips från några av dagens stjärnor i NHL. Världens bästa liga dit alla siktar. Jönköping. Kommer från Danderyd hit. Och trivs, eller? Jo, men det måste jag säga. Det är mindre, men det är mysigt, tycker jag. Det finns vad man behöver, liksom. Ja, somrarna är ju rätt schyssta vid vattnet också. Ja, absolut. Sitta på någon schysst uteservering. Är det man gör efter träningen? Eller? Käka lite god mat med några sköna gubbar. Så det... Du är en liten livsnjutare ändå. Absolut. Ja, det är bra, Max. Jag latchar med dig idag. Bra. Har du någonsin gjort vård på mig? Jag tror inte det, va? Jag är rätt trygg i mig själv och liksom gillar att skämta om det. Du vet, hylla en själv på skämt. Men det är exempel på det. Det blir farligt om någon inte förstår att det är ett skämt, liksom. Så kanske de tänker att man låter så en dryg stockholmare. Folk har sagt det så här innan de har lärt känna mig, att ja, men du, jag trodde du var så här en riktigt dryg stockholmare, liksom. Jag vet inte vad det är, om det är något med mitt utseende eller någonting. Nej, men det... Men du vill beröra människor, eller hur? Alltså, jag känner mig bara att lika bra och kul, liksom. Det blir lätt att man bryr sig för mycket om vad folk tycker och tänker, liksom. Det finns så många experter där ute. Folk som inte har någon erfarenhet själv, liksom. Det ska vara statistik, det måste vara den här räddningsprocenten. Och liksom, det är så mycket bredare att vara målvakt, liksom. Det är så mycket mer saker som... Ja, men som går in i en situation, det är, alltså, lägen när det blir ett mål, liksom, som kanske ser billigt ut. Då tänker man också så här, ja, vad tycker du man skulle ha gjort? Du skulle vilja gå in i en diskussion med de här människorna? Jag skulle nästan vilja det, liksom. Okay. För de kan alltid så mycket. Det är liksom, det är så mycket bredare. Så i början då tog man åt sig lite, kanske så här, bara, ja. Efter en match man kanske tycker man var bra och så får man ett DM på Instagram som bara, är du så dålig, du borde lägga av med hockey, liksom. Då så i början bara, nej, jag kanske inte var så bra idag då. Men alltså, man har ju lärt sig att det finns så många tomtar där ute, alltså. Jag tror när jag var yngre så kanske jag tänkte väl lite mer så här, vad andra folk tyckte och så. Ever since I was 8 or 9, I've been standing on the shore. Jag var väl lite mer osäker då, kanske. Always waiting for something lasting. Ja, men jag har alltid gillat, liksom, få bli liksom uppmärksammad för bra saker och allt sånt. Det är inte alla som pallar. Så är det. Det är lätt att ha det här, liksom, målet och allt sånt. Sen måste du, alltså, någonstans stöta på motgångar. Annars, om du liksom bara, allt bara går perfekt och sen får du din första motgång. Bara, nej, det går inte. Nej, det gick inte för mig. Det är, alltså, någonstans måste du ha motgångar för att lyckas. Men det gäller att snabbt hitta tillbaks. Livet går vidare, liksom. Så är det. Jag vet ju själv, liksom, vem jag är, vad jag har åstadkommit. Jag vet vad, ja, men, kanske riktiga experter säger och så, mina tränare och sånt. Man vet ju, liksom, hur den dialogen går. Och det får ju vara det enda man fokuserar på. Jag fick inget bra pass. Han är otroligt explosiv.
extremt rörlig men ändå stark i ytterlägen. Och för att vara så pass ung så har han en väldigt bra självkänsla och självförtroende. Vilket gör att han klarar av mycket press och stress i sin prestation, alltså i matcher. Ser du mer som en lagspelare eller ser du dig själv mer som en individualist i ett lag? Det är klart jag ser mig som en lagspelare liksom. Prio ett är att vinna matcher. Och det gör man inte själv. Jag försöker sprida ett lugn i laget. Jag försöker vara lugn, vara rolig, skämta liksom. Men det är en väldigt utsatt situation. Ja, det är ju väldigt utsatt att vara målvakt. Det blir ju väldigt seriöst då och så. Och på isen då är jag liksom 100. Det är fullt fokus, det är tävling som gäller. Han är en väldigt explosiv målvakt. Han måste kontrollera den explosiviteten så att man inte gör för mycket och släpper in de här lätta puckarna som kan gå igenom när man vill för mycket. Men också behålla då den här kryddan av att kunna explodera och spela på känsla när situationen så kräver. Så det har vi jobbat mycket med, att vara väldigt trygg i de här grundpositionerna men ändå kunna vara utanför boxen och släppa loss liksom och tävla 100% som är hans naturliga instinkt som är extremt god. Vi pratar mycket om att vara här och nu liksom. Man strävar ju efter att ha den här raka linjen hela tiden. Det är därför rutinerade målvakter är så bra liksom. De kan vara bra under längre tid. Det är lätt när det går bra att sväva iväg. Absolut. Nu är det här uppe, då får du komma ner igen på neutrala nivån liksom. Sen dålig match. Ja. Samma sak. Piss liksom, men ny dag imorgon, det spelar ingen roll. Det är det som jag tycker jag har tagit kliv i på senare år liksom. Nu har man spelat ett par matcher, man vet vad som händer liksom. Hugo har spelat väldigt bra de matcher jag har sett i HV. Sen att ta klivet över till Nordamerika och spela på liten rink, det är en anpassning för målvakterna. Skotterna kommer lite närmare, spelarna är lite närmare framförallt vid målchanserna. Man är lite hetare runt målet, mycket mer på returer och det blir lite mer kamp för målvakterna. Så oftast är det svårt för målvakter att kliva in som 19-20-åring eller 21-åring och ta plats direkt. Utan oftast får de kanske börja farmarlaget något år för att framförallt för en europeisk målvakt och bli van med den här spelstilen. Kan det till och med finnas en poäng att spela lite längre i Sverige innan man tar klivet över? Nej, det kan vara en fördel för en målvakt att vara kvar något eller ett par år längre i Sverige för att få den här erfarenheten och spela under press. Så att den erfarenheten man kan få att spela SHL-hockey tror jag är bara en fördel för målvakterna om man nu har vill nå NHL till slut. Så att och få den erfarenheten att spela mer seniorhockey tror jag kan vara en fördel. Då är det dags för strafftävling. Jag och Elias mot Hugo. Tre straffar. Ja, sätter vi två då vinner vi. Elias, du börjar. Kom igen nu. Redo? Jajamän. Ah! Jag visste det, Elias. Oh! Fan också. Used to be giant. When did we stop? I don't think it could have gotten any better. I've heard just a lot of great things about Tampa. So I'm just super thrilled and happy. Vi vet ju att han är bra på att täcka stora ytor utav målet och sådär, ta skyttar. Men hur är hans klubbteknik? För att bli bäst i världen som vi pratar om så har han ett steg till att ta där. När han spelade med JVM och så, då håller han ju väldigt hög nivå jämfört med dem i sin ålder. Men för att ta steg till exempel NHL där det är världsnivå bland seniorer i spelet med klubban så behöver man fortsätta jobba där. Varför ska man hålla på med någonting om man inte strävar efter att bli bäst? Då ser jag inte poängen i. Jag vill inte vara näst bäst. Jag vill inte vara bra. Jag vill vara bäst. Det jag inte förstår, det är personer som nöjer sig med att vara average. Då är du precis som alla andra liksom.